Tack. Säg inte nej. Släng den där boken. Nej, det är bokklubban. Den går inte att dricka den då. Bokklubban går inte att dricka. Nej. Det är mycket vi har. Det har jag gjort. Det var dig som tog det. Tack så mycket. Jo då. Eftersom jag håller på då, så kan vi gå och hitta. Du får ha med. Kan vi ha kort? Kan vi ha kort för allihop? Ja, det går.